utnominerade till Ice Bucket Challenge. Och vi är av förrädarna från Pyrokort nu. Vi tänker givetvis att genomföra det här. Och vi tänker givetvis göra det på ett gyckligt sätt. Och vi har givetvis inte repeterat följande. Vi i våran tur skulle vilja nominera Öppen träning hos TRiX, Västmanlands teater och Gycklargruppen PAX. Det här gör vi, vänta, det här gör vi också för att sprida information om ALS och vi kommer även att donera till hjärnfonden.se och det tycker vi att du ska göra också. Så stilla nu, Jeanette! Vad fan, ni måste ju fortsätta vila! Åh, det börjar komma in! Ja, så tänk inte på att du ska stå längst. Nej, nej, för allt. Never try this at home, kids. Jävligt farliga grejer. Teva, vad mycket is. Ska vi göra en drink? Nej, te. Mojitos!